Tyvärr konstatera att verksamheten har gått tillbaka efterhand. Det är ju till exempel ett antal år sedan vi kunde köra tåg då utav olika anledningar. Den här nedgången i föreningen finns det ju flera skäl till. Att Dolsbytunneln inte får användas på grund av rasrisk är ju då en anledning. En annan anledning är ju problem som, precis som i många andra ideella föreningar, det är ju svårigheten att få ideell arbetskraft och få rätt människor då som är intresserade av att göra det här ideella arbetet. Trots de här svårigheterna så tycker vi ju då att Järnvägssällskapet har idag fortfarande väldigt viktiga uppgifter. Huvuduppgiften är ju ändå att ordna aktiviteter i form av tågresor i olika sammanhang, både för oss då i föreningens hemkommuner men också för tillresande och för turister. Och det är ju också en uppgift att bevara ett viktigt lokalt regionalt kulturarv i det här området. Samtidigt så vill vi ju passa på att försöka engagera intresserade personer i en meningsfull föreningsverksamhet. Och mot bakgrund av att vi tror att det här är viktigt, kanske till och med nödvändigt, så har vi i föreningen bestämt oss för att nu ska vi ta ett krafttag för att vända den här utvecklingen. Och sen förra sommaren så pågår det alltså ett intensivt arbete för att reorganisera föreningen och föreningens organisation och för att reorganisera verksamheten då som vi förhoppningsvis ska kunna bedriva. Det viktigaste i det här är ju att vi ska kunna köra tåg igen. Nu kör vi tåg idag, men det klarar vi tack vare ett samarbete med Bergslagernas järnvägssällskap då nerifrån Göteborg. Men målet för det här arbetet som vi har dratt igång, det är ju att vi ska kunna i första hand köra i egen regi på vår egen bana. Men också att vi ska kunna köra då i egen regi på det stora järnvägsnätet. Ambitionen, det är målet. Ambitionen då, det är ju att nästa år så ska vi ha trafik på någon begränsad del av Svanskogsbanan igen. Om det ska fungera så kommer det att krävas väldigt mycket. Det krävs både ideellt arbete, men det krävs också pengar. Pengar för att köpa in material och utrustning och köpa tjänster, arbete som vi inte kan klara av själva. Till exempel att rusta upp tunneln. För att kunna lyckas med det här så jobbar vi då med en utvecklingsplan. Och det är den utvecklingsplanen då som vi kallar för Sätt joj på spåret igen. En sån utvecklingsplan är förutsättningen för att vi ska kunna få stöd utifrån. Vi jagar givetvis sponsring och vi jagar bidrag då i olika former. Men en sån utvecklingsplan är också, och det är inte minst viktigt, i den egna organisationen. Med den får vi en välförankrad plan som vi kan arbeta efter. Vi vet vad vi vill uppnå och vi vet hur olika uppgifter hänger ihop. Och det ger en bättre energi då för jobbet i vår egen förening. Efter en kampanj i vintras så fick vi över 170 nya medlemmar. Så vi ser ju att det finns ett jätteintresse för det här med tåg och bevara järnvägen och få igång tågtrafiken då igen. Trots det här behöver vi ju ändå fler medlemmar. Stödmedlemmar, men också givetvis fler aktiva medlemmar. Och nu när vi satsar så måste vi, som jag sa förut, arbeta hårt för att lyckas. Och förhoppningsvis så är det så att med stöd från alla er som är med här så kan vi öka möjligheterna att lyckas med det vi har förutsatt er. Avslutningsvis så vill jag bara rikta några uppmaningar till er. Minimikravet som vi ställer på er, det är ju att ni ska bli stödjande medlemmar i föreningen. Förhoppningen är ju att ni också ska bli aktiva medlemmar då som deltar i föreningens arbete. Ni kanske kan stödja oss genom att påverka och underlätta det arbete som vi lägger ner för att få sponsorer och olika bidragsgivare.
Och med de här uppmaningarna till oss alla så slutar jag som jag börjar. Sätt Järnvägssällskapet och Målårgäng på spåret igen. Nu har nästan solen återvänt så vi kan gå utomhus en gång till. Tack ska ni ha.